Clé d'or. Celui-ci. For det er så oregelbundet, tror jeg. Ja. Jeg løser sjekk. Safe area detected. Nu ska vi se vad vi ska hitta på då. Raven, men EMP, destroy EMP pulse effect, destroy EMP pulse affected mini cars. Oh. Fast det har ju inte jag. Vilken är det då, tror jag? Pulse. Agent in need of backup. Incendiary. Flashbang. Red riot foam. Men vänta här nu. De slår ut varann, ja. Ja. Crap. Vart är det? Det är så många sådana på samma ställe, jag tror. Jammer pulse. Better than I thought. Jammer pulse funkar tydligen då. Ja. Pulse. Jammer. Mm.
effect duration. Där har vi det. Här får vi vackert använda den där då. Så. Nu ska den vara... I och med att jag inte har en aning om hur jag siktar med det här aset så får jag göra så då. Så får vi gå shit. Den krävde. Ja, vi får se hur det här går. Det här blir ju en seriös jävla tryout nu. Så vi ser den. Ge status effect, så den kör vi. Ja, då blir det åkad. Oj då. Vi ska göra så här först. Varför har jag en massa sådana för? Vad ska vi se här då? Och F mot stash. Och då kan vi göra Raven in Miner. Han är alltså inte en invaded nösse då. Men... We are under attack! Black Tusk elements are all over the compound! Urgent assistance needed! Repeat! Urgent! We haven't been able to get through to anyone at Camp White Oak since that call came in. We are under attack! Black Tusk elements are all over the compound! Urgent assistance needed! Repeat! Urgent! We haven't been able to get through to anyone at Camp White...
Black Tusk attacked the camp before we could finish going through everything they left behind when they extracted Ellis. Just need to change gear. That suggests there's information here that Black Tusk doesn't want us getting our hands on. So we need to get our hands on it. Enemy transmission intercepted. This is Schaefer. Change of plans. I've sent in some new candidates for my unit to oversee the cleanup. Give them whatever they need and stay out of their way. Yep, go, go, go. Transmission intercepted. This is Tails. Got eyes on a group of JTF hostiles by the helipad. Wait a sec. I'm not seeing any weapons. Battlefield forensics team is my guess. A few of them have cardboard boxes. But we can't have any of our stuff walking out of there. Copy that. Engaging. I'll start from the right, sis. Fuckers. Sfär och sfär och sfär. Vårdat språk. On your mark. Line of sight, people. I got a cavalry here. I'll put him down. Specialization data collected. Black Tusk has overrun the facility. Need immediate assistance.
Accepted. This is Knife. The USMC facility is clean. Moving to the next target. Negative. Hold there. You've got a division element headed your way. This is the real test. Leave it to me, sir. Targeted. Roger, forming on you. Son of a. Seekers out. I've got one. What's your status? Just reached the lake house. Work fast. You got trouble headed your way. Nothing I can't handle, boss. Yeah, I hear that a lot from folks that end up dead a few minutes later. Spare me the swagger and prove you can get results. Grab them, screen it.
control of the lake house. We're falling back to the rally point. Oh, shit! Contact front! We're cut off! Heavy contact. Whoa. I got one over there. Where? They blinded me. Serious trauma detected. Watch it, grenade! Talk to me, Luke. How's it going at the lake house? Just wrapped up. All clear. Well, good timing. Your party's about to get crashed. We'll be ready. Multiple armed hostiles approaching from the southwest. Looks like JTF. I see them. I'll follow your lead. Let's give them another 15 meters so they'll be stuck in the open. Copy that. I'm pinned down by the helo. Multiple snipers. My entire unit is out of action.
contents of those boxes? Assorted documents, including some maps. Also some memory sticks and hard drives. Den här var att good work. Grab it all and scoot on out of there. Contact imminent. Everyone get ready. Remember your assignment. Extracting the stuff in those boxes is the priority. Too late. They're almost on us. The mini tank is fucked up! Target's right here! What's going on over there? My sister is down. Sorry to hear it, but stick to the mission. Do you copy? Fuck the mission! These fuckers are gonna pay! Do not deviate from the objective, Tails. Am I understood? Fuck! Sending me fucking clowns. Pick some. Excuse me. I'm gonna go shoot myself in the fucking head. Sounds like you hurt Schaefer's feelings. Good work. Keep it up. Okay.
inte vad jag kan minnas spelat den som invader innan. Det var roligt. Safe area entered. Mycket skoj var det. Sådana där rackare fick göra som... Skicka kompisen här. Civilians are not permitted to carry firearms inside the safe area. Violators will have their weapon confiscated. Ja, vi fortsätter väl. Så vi ser. Just det. Ska ner bara till shooting range här och titta här. 6 på 10 sekunder. Nu borde vi... Nej, inte där. Borde vi kunna dra här? Så. Det var rätt. Jag har klarat tydligen någon annan, så det vet inte vad det var. Nu ska vi se här då. Då är det Raven i Managers. Men den är fortfarande låst. Vad i helse 4 är den låst? Den är låst i de två. Black Tusk has taken over the Jefferson Trade Center. That likely means they're after the Shade Node. We need you to get in there and stop them while there's still time. Good match, mate. Invite to another agent's group. Receive. Jo, jag tackar, ja. Safe area detected. Vad i... Lat oxe. Ja. Det är inte garanterat att man... Jag fast travel dit man vill. Men det gick att lösa ändå. Okej, vad är det här? Comeback test before control. Ja. Det blir nog jättebra. Black Tusk are going after the Shade Node. If they get to it, just get in there and stop them. Saknar bara att ta kartorna i Division 1 alltså. System malfunctioning. Right on the pole.
jag är som sagt helt techberoende för att spela överhuvudtaget, så att det är lite jobbigt när det är något som slår ut min tech. Då är jag rätt kass. Vital signs critical. Specialization data collected. An agent needs assistance. Network access detected. Damn, they've already reached the shade node. Get there as fast as you can. Han verkar ligga ner lite mycket där. Ska inte jag säga så, för jag har varit på den sidan också, så att säga. Livet. Man tycker att man spelar bra ibland och så missar man något uppenbart och så är det kört. Jag måste testa. Help me! Can't you take much? Immediate medical assistance needed.
Skadan var väl lite sådär på den här. They were trying to access the Shade database. Let's hope you stopped them in time. Hate to interrupt, but there's another helicopter inbound. Looks like Black Tusk reinforcements. We'll see. Shatterbox. Den är ju så jävligt bra. Assistance needed. Whoops. Ow. Serious trauma detected. Agent out of action. Med en bra rifle kanske skulle funka. Så pass alltså. Jaha. Yeah. Nej, alltså mår man sunkigt så mår man det. Ja, då är det ju något till lurt i kroppen. Själv spelar jag med Kamelien.
Den var inte så jävelberg, vad var det? Den var inte så illa pinkad faktiskt. Lite svårhanterad, för den studsar en del. Men jag får nog säga att jag... Den får nog i alla fall 3 morötter i chili. Ja. Men de där i chili-tidningen, de här morötterna de delar ut. Nej. Det är av morötterna i chili. Och vi har ett as som sitter fast i en vägg. Helvete. Yeah, it's stuck. Fan. Åh, nästan igenom hela här. Helvete vad irriterande. Try using something explosive just by the door. Sugen på Division. Jag red långt. Ja, den gjorde jag bara farten och sen jag tror jag gjorde 3 stycken på under tiden jag bryggde en kopp te. Det var så jag gjorde. Hej, det här... Sorry guys, this one is a bust. I'm bouncing. Well played. Either way. Inge och Äkel har mikrofon nu för tiden tydligen. Jag spelar in med fulla muggar upp i 50 minuter. Ja, jo, men det är lite som... Agent requesting backup. Ja, det kan väl han requesta då. Jag ska gå och testa min DPS på Chameleon. Men alltså jag väntar på min vapendragare och så ska jag stanna inspelningen tills det riktiga folket drar igång.